Rudbeck gymnasieskola. Man kan tro att teknik bara är hårda saker att bygga och konstruera, men det handlar ju om allt det mjuka också. Niklas, lärare på teknikprogrammet. Senare också eleverna Mattej och Greta. Ska man hålla på med design och produkter och tjänster för andra människor så måste man förstå hur individer fungerar, men man måste också förstå hur samhälle och organisation fungerar, strukturer. Det är det bästa programmet helt enkelt. Det är den programmet som skulle gå oavsett vad. Det är väldigt brett, för väldigt mycket går ju kopplat till teknik, vilket är jättehärligt. Och sen det är otroligt mycket praktiskt, jag har inte så teoretiska prov, utan jag får istället jobba själv. Och till exempel vi byggde en dator, då fick jag bygga en dator och jag såg ingen film eller något som man gjorde. Det är absolut inte enformigt, utan det är just det många olika arbetssätt. Det kan vara teoretiska undersökningar för att grotta ner sig i kunskap vi behöver för att lösa något problem, till att sen koppla på det till någon praktisk lösning där vi sen ska jobba med prototyper, testa, utvärdera, och det blir mycket dynamiskt i det. Jag gillar verkligen valfriheten på skolan, för att man kan skräddas ut sitt program och gå det man själv vill. Om man går till exempel teknikprogrammet så kan man välja in moderna språk eller man kan välja in foto, ensemble. Jag är mer intresserad av egenföretagare och därför valde jag till entreprenörskap till exempel. Då kan jag blanda ihop programmeringskunskaperna med entreprenörskapskunskaperna. Eftersom man har kurser med så många olika människor, så jag har engelska med de här personerna, jag har svenska med de här personerna, eftersom allt är blandat. Så i korridorerna, det är inga främlingar jag möter. Alltså, de flesta vet jag vilka de är. Liksom. Så det blir en väldigt trygg plats genom det. På tekniken har eleverna till exempel byggt och testat olika modeller av vindsnurror. Välkommen till Rudbeck. Läs mer om oss på rudbeck.se.